Kaka. Är du Jag på det? springer portarna inte till den. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv. Nej, jag har nog ingen bra ställe alltså. 15, 16, 17. Man hinner ju inte kolla överallt heller. 20. Nej. 21, 22. Nej, jag får typ ta det istället. 24, 25. Ja, det är så dåligt det här stället. 34, 30 kakan, 36, 7, oh my 38, God. 39, ah, ja. Jokan, det får duga. 45, 42, 43, 44, 45. Ah, kom igen nu då! Vart är du? Jag kommer ifrån... Nej, Frolle, inte du. Men det är mycket ställen att gömma sig på alltså. Ja. Jo, men... Liksom, var ska man börja ens? Det är inte så här, alltså det kanske inte finns något jättebra, utan det är många så här typ... Ja, men det är ju... Obviously. Det finns säkert sjukt bra, men man hinner liksom inte springa någonstans. Man borde droppa själv och så här leta efter bra gömställen. Ja. Ja. Nu gäller att jag har mycket flyt vilket håll du kommer ifrån alltså. Ja, vart är du från det? Ja, men jag kommer ju från fotbollsplanshållet. Okej. Okay. Jonkan är där. Längst bort. Och kaktikakan är här, där man inte får vara. Spännande. Jag är här. Risky Reels. Oj. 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 Ja, där kommer ni ju inte upp i alla fall. Vart är Frolster? Alltså jag kommer bli hittad, alltså Det känns ju så eller? Jag kommer bli hittad direkt alltså. Du har inte sett. Det här jag menar. Yes. Du måste ha tur vilket håll du kommer ifrån. Du kommer härifrån sen att en bättre tur liksom. Yes. Det beror lite på. Det gör ju det. Du blev helt knäpp tyst under dig. Ja, man har inte sett huvudet om du kom från andra hållet. Nej. Usch. Det var flyt. Om du vill titta först i alla fall. Det var nära att jag inte såg ändå, för jag liksom... Det går ju snabbt så här. Ring, ring. Ja. Oj. Det där Johan är. Kom igen nu Frolle, nu går vi på jakt. Dun, Batman. Vart är ni typ? Vart morgon? Vi är vid urhuset typ. Jag kommer på att jag... Tänkte ifall ni har jobbat ihop så lurar du mig nu, Johan. Så satt kakan här inne. Oj. Det var spännande. Jag är ganska nöjd med mitt ställe nu faktiskt. Du har bytt? Nej, det har inte gjort. Men jag blev nöjdare med det. Oj. Vad det kan betyda får du själv av. Vad som helst. Nej, nu ska jag till Trump och ska stå där uppe och kolla. Du kommer inte se mig därifrån. Okej. Det kanske är för att han är i Trump. Oj, oj. I'm inside Trump. It's an inside job, sa han. Mm-hmm. Då går inte jag upp dit då. Alltså det är så mycket ställen. Ja, det är sjukt många ställen. Alltså. Ja, det är galet många ställen. Men vet du, kanske redan varit där jag är också. Det vet man inte heller. Mind games is strong. Ingen aning vart han är. Nej, inte jag tycker ändå det är ganska bra ställe. Fast egentligen inte. Bara att Frolle är lite slarvig. Oh. Så du menar att du och jag varit nära? Ja, du har varit nära en gång. Men bara en gång! Eller fler! Jag har ingen aning vart du är, Kakan. Ingen aning. Hehehe. Vart är Kakis? Oj, hur mycket klockan det blir. Ah, lägg av. Nej, jag skojar bara. Frolle, vad gör du där inne? Jag letar. Jag kanske måste åka och handla något. Ah, var finns det butiker då? Jag vet inte om det är butiker. Alltså. Ja, ah, nere i källaren. Kanske, vem vet. Då måste jag ha varit fett slarvig om jag inte såg det. Vilken källare?
Åh, du, det där var ju sinnes. Ser man mig någonting eller? Nej, inte med den färgen då på hjälmen eller? För jag, det var det jag tänkte, det var det jag tänkte. Men sen visste jag inte hur mycket jag stack upp typ. Nej, det var det Trump eller? Nej, det du var. Huset längst ner. Where were you? Se om du hittar den. Huset längst ner. Jag visste inte liksom hur mycket jag syntes, alltså om det var typ för liten... Men lägg av det. Ja. Ja, det har, där har du ju en stämpel på det. Vart? Exakt, exakt. Och där, oj! Det där är riktigt bra alltså. Det där tänkte jag inte alls på. Ja. Men för när man kollar så här så ser du ju lite... Okej, man ser huvudet lite grann. Ja, men du hade rött huvud också. Ja, det är det. Du sprang förbi här en gång. Jag bara, Ja, då var ju Jonka med också. Okej. Okay. En redo? Nej. Då kör vi då. Ja. Nej, men en redo. Ja. Kör vi. Vart det kommer du ifrån? Två. Jag kommer från huset typ. Jag står uppe på ett berg. Okej. Okay. Här är jag. Så, okej. Okay. En, två... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, nej, jag har ingen 15, aning vad jag skrev över det. 16, 17, 18, 19, nej, 20, går alldeles för snabbt. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, vänta lite, kan du räkna 10 sekunder till? Kan du inte räkna lite längre till? Kan du inte räkna lite längre till? 46. Kan jag inte räkna lite längre? Nej, jag kommer inte ut här. 49, nu smyger jag dit också. 50, 51, 52, räkna lite längre, 53, lite längre. Johan! 54, Johan, räkna 55, 55, lite längre, Johan. 56, 57, 58, 59, 60. Nu kommer jag! Nej, lite, vänta, blunda! Du är ju stressad, Kakan Deluxe, men det är bra för dig. Okej, nu. Nu är jag klar. Jag har precis öppnat dörren. Så var det sapp. Det var stress. Men jag är jättedålig ställe ändå. Men vem vet. Nu gäller det bara så här. Egentligen vart man har tur, vart man letar någonstans. Vart man börjar. Oj, nu var någon som sköt här. Det var inte meningen, det var ett missklick. Oj. Tack för ett litet spår för att man kom in och tittade. Det kanske var bait. Herregud, ja. Det var en decoy. Där borta på Johan. Oj. Vid L-husen. Jag failade stenhårt fram tills nu, så jag har inget gömställe riktigt, men det kanske är ju inte. För Olle bara sitter inne i ett rum på en säng. Hoppas att du inte ska hitta, gå in i det där rummet. Nej! Jarro, vamos! Tror du att jag skulle missa dig? Nej, men jag hade ju, kolla här, vart jag försökte 3 gånger. Lyckas du med det här blir jag sur. Du ser att det springer där borta. Skulle du upp i det trädet där eller? Ja, springa på relingen och liksom hoppa upp i trädet. Det gick trädet, inte. Eller? Nej, andra hållet. Ja, men det här då? Det var det trädet jag trodde du menade. Det var mycket närmare. Ja, det såg jag aldrig. Det var det trädet jag trodde du menade för. Man glider ur, ja. Ja, men... Ja, kakis. Kakis. Ja, det är där. Kakis, stakis. Helt värdelös. Ja. Men alltså, det där skinnet du har är sjukt bra för det. Du vet, det smält in med väggen, men så var de där rosa byxorna som förstörde lite. Pink pants. Frolle pink pants. Pink pants. Synd att man inte kunde så här lägga sig ner. Det hade varit något. Hur kom du upp till för det? Ja, jag sprang upp i den här trapporna. Är det brickan? Hey, Kakan såg oss tidigare alltså. Jaha, där är du.
Det betyder att han sitter inte in i ett stängt rum, utan liksom... Nej, han sitter högt upp också. Nej. Kakan, vart är du? Ja, kolla där borta vid basketplanen. Nu blir man tyst. Kolla här vid basketplanen, kanske är det. Le lite boll. Oj. Kaxig, ett. Jag känner det, lite kacke där. Åh, den var Legendary Scar. Åh, vänta, såg jag fel? Ja, det gjorde jag. Frolle, rita kakan. Ja, gud, ja. Eller, ja, det vet man inte. Såg du mig det först, Frolle? Eller var det? Nej, det tog en stund. Okej. Okay. Åh, vart är du då, Frolle? Men nu är Frolle borta. Du, Johan? Ja, nu har inte jag koll på Johan. Nu säger Johan. Mm. Johan är uppe på ett parasoll. Det tar ju så lång tid så man kanske måste läsa tidningen. Oj. Chapelina Deluxe. Nej, nu ser jag nog bara Frolle, men... Du har dina parkour-skills, har du? Ja, de är inte så krävande på den där... Ja, hur hade du kommit hit och Frolle? Ja, det vet jag inte än. Ja, men det är för sig. Du kan ju bara plocka upp en tidning i närheten, kakan. Kan du ta och läsa den, eller? Lägg av. Ja, nu läser Jonka lite tidningar, va? Ja, gud, ja. Lägg av. Ja. Oh. Du inte gå långt för tidning. Vart är du? Åh, jag kan också ta min buss och åka ifrån. Ja, gud, ja. Nej! Ja, just det, man kunde hoppa den vägen. Jag hoppade inte den vägen, jag tog kundvagnen. Jaha. Jag hämtade en kundvagn. Jag hämtade en kundvagn från basketplanen. Okay. Ja. Det var därför jag hade panik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag har sett en grej förut man kan göra, men det gick inget bra. Okay. Jaha, som var lurig eller? Ja. För du ville till stolen och så failade du på allt. Upp på stolen, men det gick inte. Men du har inget gömställe direkt uppe på stolen ändå. Nej, men man kan ju inte ta sig upp dit. Nej. Utan ett knep, men det knepet kunde inte jag. Okej, okay, cool. Så, nu går jag in. Nu är vi tacos här. Okej. Okay. Taco. Spännande. Och så kan man, då är det alltså liksom området, alltså hela området från liksom... Vi har med... Ja, exakt det du markerar just nu. Ja, precis. Runt allt det här. Undrar om ni är inne i ett hus? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte ni är i ett hus, alltså. Nej, nu får du snabba på er, kakan, för nu ska ni på stan. Oj, förlåt. Förlåt då! Ja. Sitter det så här? Har ni inte gjort sönder någonting. Där! Jonkish! Redan, det var tidigt. Du kollade där, alltså. Jajamän. Jag satt där förut, Jonk. Jaha, gjorde du? Ja. Jag försökte bara hitta lite parkour istället. Ja. Okej, Frollis. Vart kan han vara? Vart är du, Frolle? Vad garvar ni åt? Jag tänkte på det också först, att sen, det där skulle du kunna göra ändå. Alltså, sätta dig på ett sånt ställe. Ja, jag orkar inte. Och Jonkan såg det. Jonkan såg det från stolen. Är du... Det är inte såhär typ bakom... Du är inte typ... Nej! Du är inte typ i den här röda stugan här borta, eller? Jag glömde hoppa. Usch. Vid den här får man inte vara... Det är ju utanför. Ja. Jag får inte vara. Nej, alltså... Jag orkar inte. Det är så frustrerande sådär. Ja, jag vet. Du är inte här inne, men... Här uppe är jag ju inte. Trolle, ser du oss? Ja. Gud, ja. Infinite där. Vart är du? Du bara står still, kakan. Ja, men jag försöker ju leta. Det är ju inte direkt stort här, så man kan ju ändå se. Du får ge mig någon ledtråd. Borde du kunna se mig? Du får ge någon ledtråd.
Nej. Aha, det var du som hade bråttom. Du har typ tittat på mig ett par gånger nästan. Men är det hitåt? Var kan han vara om det är hitåt? Det finns ingen mer ställe här. Du är inte nära just nu. Men det har varit hit John kan kollat varenda gång. Jag ser mycket när jag kollar hit just nu. Ja. Fortfarande långt bort. Jag ser vad fortfarande. Ja. Och jag ser att du bygger upp nu. Du använder byggmaterial. Det är fint. Men man får inte vara dit bort. Kanske där exakt dit. Nej, han kanske inte kollar exakt på mig. Exakt emot. Det kanske var jag som var i stolen. Oj. Och John kan försöka hitta dit. Så sprang du ändå och tittade uppåt i den. Ja, men jag tänkte om du hade typ satt det här eller vad det var. Det går inte. Slå ner stolen bara. Kanske jag ryker. Lite kvar har du. Jag hade. Hej då, Frolle. Hej då. Ja. Ja. Men det brände typ. Fader. Så tråkig. Oh my god, det är en buske. Fan. Relativt strålande. Åh, shit. Ja, det var bra. Jag borde tänkt på det tidigare.